det här, rida framåt, framåt, framåt till nästa gången när han börjar skjuta. Men sen så givetvis vill målet inte behöva rida framåt till nästa gången. Ja, jättefint lite. Men vi tar en till tycker jag här med. Ja, men kan jag kasta? Ja, klart jag kan. Super. Jättefint. Ta nästa linje också, gör om det är bra så räcker det. Just after, you know, you have to forget about how you found that in the video.